Så jag tänkte göra 286 i dynamik. Så det är en hästskospelare som man säger. Man kastar en hästsko och försöker träffa av ett mål. Och de har komplicerat frågan lite genom att säga att målet har en viss höjd. Man kan träffa var som helst på målet, så vilken vinkel ska man kasta med? Så det är konstant acceleration. Vi försummar, vi kan skriva direkt, man skriver uttryckligen försumma luftmotstånd. Då blir det konstant acceleration. Så vi har AX lika med 0. Ingenting händer i X-led utan luftmotstånd. Medan AY är lika med, vi kan kalla det A. Och det kommer vara lika med minus G då. Så vi börjar med att skissa. Och då kan det vara bra, som exempel där gjorde de en kulstöt, så kan det vara bra att välja origo i kastpunkten. Och det kommer ju medföra att den kommer att, hästskon kommer att hamna på ett negativt y-värde när den kommer fram. Men det är inget problem. Och nu kan man välja att använda formlerna. Men jag tycker det, eftersom formlerna för konstant acceleration inte gäller, accelerationen inte är konstant, så är det bra att istället använda grundprinciperna. Alltså grundprincipen är accelerationen är dvdt. Och eftersom då kan vi multiplicera upp dt, så får vi dvy lika med adt. Så kan vi integrera det. Och då ser man tydligt vad som händer med gränserna. Att vi börjar från en viss hastighet som inte är noll. Ursäkta. Vy. Och sen går vi från där. Och då ser man att det här blir ju bara vy minus v0y. Men det är det här som är verkligen, man ser att nu får jag bara, om a är konstant, för jag flytta ut a. Det vill säga den här integralen blir verkligen bara at. Och det här steget, som om a inte är konstant, om a hade berott på tiden, så hade man inte fått flytta ut den, och den inte blivit at utan någonting annat. Sen gör vi samma sak för hastigheten, är derivaten av läget. Vi jobbar bara y-led just nu. Gånger upp dt, så får vi integral dy lika med integral vy dt. Och det här var ju lika med integral, så vi har att vy lika med v0y plus at. Och så ser vi här tydligt att den här integralen skulle vara helt annorlunda om a återigen hade varit en funktion av tiden. Hade det stått någonting annat här, så hade vi fått någonting annat än den här förenklade formen, som bara gäller för konstant acceleration. Så det här är alltså då y. Så y är lika med det här. Så hade vi att från den här, så hade vi v är lika med vy lika med v0y plus at. Och där kan man ju som sagt börja från, om man tycker det känns okej. Men då är det viktigt att komma ihåg det här, att de här formerna gäller inte om accelerationen inte hade varit konstant. Till exempel om jag tar med luftmotstånd. Så nu ska vi fråga oss, vad händer om x? Vi kommer till punkt B. Då xb är 12 meter i sidled. Och det går ner. Ja, hur mycket då? Det står att målet är 35 cm högt, står det. Och det är en meter från kastpunkten. Så hela det här är en meter. Det här, nu visar jag alltså bara det som är längst här, så att säga. Så det här är en förstoring av det som händer här. Och då ser vi att det som är kvar här är 65 cm. Så det ska vara minus 0,65 meter för att träffa av övre delen av det här målet. Så det här är övre del. Alltså längst upp till och med. Så då har vi att i x-led så händer det inte så mycket. Det är ingen acceleration, så det är konstant rörelse, men inte bara konstant, det är inte konstant acceleration, eller inte bara konstant acceleration som är noll, utan det är konstant hastighet. Men alltså i y-led så har vi den här accelererade rörelsen plus en halv at kvadrat. Sen har vi att enligt trigonometrin så har vi att v0x är lika med v0 cos theta och v0y lika med v0 sin
täta. Så nu är frågan vad är bästa sättet att lösa det här. Vi vill egentligen inte veta vad tiden är, så vi löser ut tiden. Så tiden är x genom v0x. Därför, och så stoppar vi in det i den här ekvationen, så man kan sätta 1, 2. Så ser man att ettan ger det här. Så stoppar man in det i tvåan. Då kan man skriva att tvåan ger då y lika med v0y gånger x genom v0x plus en halv a gånger det här samma sak igen. Men vi vill alltså veta, nu här är det här parameterfri ekvationen, den har ingen tid. Men vi vill veta, vad är vinkeln? Så stoppar vi in det här, de här formerna här, så får vi att det här blir, här tar v0 ut sig, så får vi bara sin teta genom cos teta. Så vi får x tan teta. Men här får vi, här kan vi baka upp konstanterna till a x kvadrat genom 2. Så får vi en v0 där, så den är kvadrat, så blir det v0 2. Och så får vi cos kvadrat teta från det här. Och nu är frågan, hur ska vi lösa ut? Nu vet vi att det här är lika med y och x är givna. Och de här är givna konstanter. Faktum att det kan vara praktiskt, om man har en sån här trasslig kombination, så kan man praktiskt kalla den här någonting. Vi kan kalla den k. Det är inte fjärdekonstant, det är bara någon konstant. Man kan slå den inte på miniräknaren redan nu, så man ser att det här är något som är ganska enkelt. Om vi slår in det med de här talen som vi fått givna här, med x och det här, så får vi att k är minus 5,84 meter. Men bara för en känsla, så det här är en slags längd. Och vi ser att det här är längden som justerar den längd som man skulle ha fått i y-led utan acceleration. Efter när vinkeln är 0, så blir det här längden som justerar i x-led. Hur som helst, nu ska vi lösa här för vinkeln. Hur gör man? Man kan substituera in det här och försöka lösa för cosinus teta. Men då får man en fjärdegradsekvation som är lite trasslig. Det går att lösa den grafiskt, så kan man en bra övning och prova det. Men låt mig istället lösa för tangens. Då kan vi säga att om man märker att det är lite smidigare om man kommer på det här. Att trigonometriska ettan låter oss göra så där. Det vill säga 1 är lika med sin kvadrat plus cos kvadrat. Så det här är lika med 1. Det här är lika med tan kvadrat theta plus 1. Så den här ekvationen kan jag gärna testa på miniräknaren att det stämmer. Och då kan vi stoppa in den här. Så vi stoppar in det här där. Så för att göra det lättare att skriva kan man kalla det någonting som vi löser för tangens theta. Så vi kallar det till exempel alfa. Så det här är alfa kvadrat. Så då får vi att det här är, då får vi att ekvationen vi hade är y lika med alfa x plus k, den här konstanten, gånger alfa kvadrat plus 1. Så nu är det här en relativt enkel kvadratisk ekvation, alltså en andra grads polynom. Så vet vi gör det. Vi försöker omforma det. Man kan alltid använda ABC-formen på ett allmänt, men vi kan också göra så att vi delar allting med k. Så flyttar vi över flyttar över y dit. Så vi får alfa kvadrat plus x genom k alfa. Sen får vi minus y ditåt. Sen hade du kvar plus 1 med delat med k, så det borta. Så nu har vi en angelsekvation. Och enligt PQ-formen så är det här minus x genom 2k plus minus roten ur x genom 2k kvadrat minus y, det som står här, så då blir det plus y genom k minus 1. Då får man två lösningar. Och det visar att bägge lösningarna är möjliga i det här fallet. Så, och det här är alltså, vi sa alltså att det här var tangens teta. Så då får jag att, om man slår in det här så får man, så stoppar man in värdena här. Så vi hade att k var ett visst värde. Och vi ser att det här stämmer enhetsmässigt, för det här är längder. Längd genom k är dimensionslöst. Längd genom k är dimensionslöst. Så allt det är dimensionslöst. Och det ska vara dimensionslöst. Så då får vi att
täta lika med ena lösningen är, det kommer skrivas en lista. Första lösningen är 31,8 grader och andra lösningen är 55,1 grader. Så gör man om det här. För XB lika med 12 meter, YB lika med minus 1 meter som är nedre, längst ner på målet, nedre delen. Och då får man andra vinklar som blir 28,9 grader och 56,4 grader. Så det betyder att man kan, det finns två olika lösningar för vinklarna, det vill säga man kan kasta den till lite lägre. Om lösningen motsvarar, eftersom det är olika vinklar, så kommer de på samma läge i x-led, så kommer de motsvara olika tid. Så det finns två olika sätt att kasta på, både på och träffa ovansidan, och två olika sätt att kasta på och träffa nedansidan. Så i bägge fall så är det ett intervall man ska kasta i. Man ska kasta intervallet som ligger mellan de här vinklarna eller mellan de här vinklarna. Så det här är första intervallet och andra intervallet.